34,07, figuren visar grafen till funktionen g, som ni ser där. Så den här hela är g, inte f. G. Det färgade området består av en rektangel, ett parallelltrapets och en kvadratcirkel. Nej, kvartcirkel. Kvadratcirkel. Förlåt. Beräkna integralen 0 till a av gx dx för a-värdena 2. Så 0 till 2. Så vi pratar om den här från den. Okej, så arean på den här är 2. Nej, 4. Inte 2, 4. Okej, så har vi A. Det här är 4. B är 4, alltså till hit. Och det är också 4. Så har vi 4. Och därmed 4, det blir 8. 6, då pratar vi om den här. Vi pratar om den där, så det här är också 4. Det här är 2, hälften av 4. Så. Och då har vi C, 12 plus 2 är 14. Och sen har vi D då. Och den här är en kvart. Så har vi 4. Radien är 4. Så radien upp till 2, pi. Så har vi till 10 nu då, arean. Dividerar med 4 är det. Så har vi A. Är lika med 4 upphöjt till 2pi. Dividerar med 4. Så har vi 16 dividerar med 4. Så har vi 4pi. Så i D är det exakta är så här. 14 är där med 4pi. Vill ni räkna ungefär. Så har vi 14 är där med. Den här kan vara 4 gånger 3,14. Ja. 12, komma någonting. Komma någonting där. Så det måste vara 26, komma någonting. Det får ni räkna själva med än mina räknare. Det är klart nu.